Välkomna till Erik Penser Bank. Jag heter Henrik Holmer och är aktieanalytiker här på banken. Och vi har precis släppt en initieringsanalys på ett bolag som heter Intevac som jag tänkte presentera för er. Intevac är en koncern inom djurhälsa som är en väldigt spännande marknad med starka drivkrafter. Och det som Intevac gör är att de tar fram moderna vaccin med en teknologi som är i framkant. Vi ser ett motiverat värde på aktien på 92-102 kronor. Och vilket innebär ungefär 120% uppsida. Och jag tänkte lyfta tre skäl till att äga aktien. Det första är att bolaget har precis gått in i en ny kommersiell fas. Där man har sitt första vaccin på marknaden till försäljning i Europa. Det här vaccinet heter Strangvac och det är mot hästsjukdomen kvarka som är ett stort problem i hästvärlden. Försäljning här och nu i Europa. Vi räknar med att man kommer börja sälja det här i Nordamerika och Australien från och med 2023. Och vi ser att det finns potential till långsiktiga årliga intäkter på 2 miljarder kronor. Det andra skälet är att man har den här vaccinteknologin som Intevac har kan användas till andra bakteriella sjukdomar och virus. Och man har i pipeline två projekt, ett för gris och ett för mjölkko. Och de här ser vi en enorm potential för. Dock har vi, eftersom det är så tidig fas, inte med de här i våra prognoser utan det här är som en option utöver den värdering som vi ser. Tredje skälet är att Intevac har en väldigt skalbar affärsmodell för en global marknad. Och när man når höga volymer så kommer man även att nå väldigt höga marginaler. Och innan vi går vidare så tänkte jag bara kort berätta. Det är kanske inte så många som vet vad kvarka är för en sjukdom. Kvarka är en bakteriell, väldigt smittsam sjukdom som kan liknas vid en halsfluss fast för hästar. Det kan vara väldigt plågsamt för hästen och det som är jobbigt med den här bakterien är att den sprider sig väldigt långsamt och den är svår att bli av med. Så ett stall som drabbas av kvarka kan behöva stänga ner och isoleras i upp till flera månader. Så vi bedömer att det finns en stor efterfrågan för ett vaccin mot kvarka som Strangvac är. Och om vi tittar på lite hur vi har tänkt med våra prognoser för försäljning och intäkter. Så väldigt förenklat kan man säga att det finns ungefär 60 miljoner hästar i världen. Varav 20 miljoner är på Intevac målmarknader som är Europa, Nordamerika, Australien och Nya Zeeland. Vi har räknat med en vaccinationsgrad när man når en, så att säga, en mogen marknad som ligger på i snitt 50%. Det här varierar mellan olika länder och vi har olika prognoser för olika länder, men snittet på 50%. Vi räknar med att varje häst tar i snitt 2 doser per år och en intäkt per dos blir drygt 100 kronor. Och då kommer vi fram till att drygt 9 miljoner hästar kommer vara vaccinerade och generera ungefär 2 miljarder kronor i årliga intäkter i slutet på vår prognosperiod som är 2030. Vaccin är återkommande intäkter också. Tittar vi sen på våra prognoser för kostnader och lönsamhet så Intevac har som sagt en väldigt skalbar affärsmodell. Man har redan färdigutvecklat vaccin. Man har produktionsavtal, distributionsavtal med partners som gör att Intevac kommer inte behöva bygga någon egen produktion. De kommer inte behöva öppna lokala kontor när man går in i nya marknader och man kommer inte behöva anställa en massa säljare. Det kommer vara höga fastna kostnader i början vid produktionen men i takt med att man får upp volymerna så kommer man nå stordriftsfördelar. Och vi räknar med att bruttomarginalen kan komma upp till 80%. Vilket är rimligt när Strangvac då är en nischad premiumprodukt med höga barriärer. Att man kan ta ett lite högre pris.
Och om man kommer upp i de här volymerna och behåller affärsmodellen med distributionsavtal, så ser vi att EBIT-marginaler kan komma upp till 60%, vilket är högt, men vi tycker det är motiverat. Intervac har en stark kassa och vi räknar med att den kassan kommer räcka fram tills att vi ser positiva kassaflöden som vi räknar med är i början av 2024. Nu har vi bara pratat om hästvaccinet Strangvac, men jag tänkte lite kort bara prata om teknologiplattformen och potentialen i den. För man har två prototypvaccin, ett för gris och ett för mjölkko i pipeline. Och för att få en känsla för marknadspotentialen så finns det ungefär 1 miljard grisar i världen och 265 miljoner mjölkkor, vilket kan jämföras med 60 miljoner hästar. Och de här bakterierna som vaccinen ska skydda mot är väldigt stora problem och drabbar bönderna stort ekonomiskt. Och de här bakterierna kan även drabba människor. Så det här är, bedömer vi, liksom, kan bli stora världsprodukter och kan göra Intervac till ett helt nytt bolag. Det finns även risk, möjlighet för att Intervac kan bli föremål för uppköp. Och de här projekten löper på enligt plan, men vi har inga prognoser på de här ännu. Utan det här får ses som en option ovanpå den värderingen som vi har. Så sammanfattningsvis då, Intervac, vi ser ett motiverat värde på 92-102 kronor, ungefär 120% uppsida. Tycker man ska äga aktien för att de har precis gått in i en ny kommersiell fas med sitt första egna vaccin till försäljning på marknaden. Den starka teknologiplattformen med enorm potential och den skalbara affärsmodellen för en global marknad. Tack för att ni tittat.